att det här är det roligaste som finns. Jag förstår det, men det är jättekul. Det måste till i alla fall. Och jag kan säga det. Det är ja, den dialog vi brukar ha brukar vara ditt stora intresse också. Absolut, ja. Jag har inget annan fot av återvinningsstationen som är skitig. Precis, varenda lördag som jag har som är vet. Jo, vad gör vi nu för att komma till rätta med de här viktiga frågorna? Ja, vi kan väl, som sagt, det här med att det vi faktiskt sätter på marknaden, det som vi i det här gänget börjar med, ja men nu är det en produkt, nu har jag en förpackning, förpackningen är viktig för att produkten ska komma fram och marknadsföras. Men vad händer sen när konsumenten faktiskt har brukt den här produkten? Och då kommer ju vi. Du pratar om att vi har sysslat med den här insamling sedan 90-talet. Vi har uppnått våra mål. Vi har sedan 90-talet också jobbat väldigt hårt med att få de anläggningar vi har kontrakterat för sortering, för återvinning och så vidare att ligga i framkant och ta hand om så mycket material som möjligt. Vad vi har märkt på slutet och det vi har som du också adresserade är att plastförpackningarna ökar drastiskt, det tror jag alla kan hålla med om, och komplexiteten i dem ökar, vilket är bra för produktens skull. Men vad vi har märkt är att det kommer att kosta mer och mer det här för var och en av oss. För det material som sen kommer ut ur sortering och återvinning när konsumenterna har duktig och källsorterat är svårare och svårare att ta hand om. Så det vi har gjort nu är att vi börjar med plasten, vi kommer återkomma till metall- och pappersförpackningar, är att ta fram en manual för vad kan ni tänka på för att göra era förpackningar mer återvinningsbara. Idag finns det en snabbguide framme, manualen kommer i mitten på juni. Ni får jättegärna lägga era visitkort ut hos oss här ute och så skickar vi mer information, slipper ni gå och bära på det hela kvällen. Där vi ger enkla tips, vad kan man börja med för att förpackningen ska bli mer återvinningsbar? Den här manualen kommer vi följa upp tillsammans med DLF. En utbildning i höst som ni kommer skicka in bjudningar i DLF Academy. För att alla ska få en chans att diskutera sin förpackning. Vad kan jag göra för att den här ska bli mer återvinningsbar helt enkelt? Så det är vad vi har sysslat med mycket intensivt senaste tiden. Vi går lite på övertid, jag ber om ursäkt för det, men vi ska avrunda med en viktig komponent och det är plasten som du nämner. Ja. Det är ju alltså, en väldigt stor global fråga, det märker vi bland politiker och myndigheter. Vi ska väl skilja oss och säga samtidigt i Sverige, antingen materialåtervinner vi plasten eller så bränns den. Så det är ju ingenting som hamnar i haven. Nej. Men tittar vi globalt sett så är det ju tonvis med plast som man dumpas rakt utav. Så att vi kommer ju åka med i det här plastracet om man säger så. Ja. Så vi måste bli bättre, vi måste öka återvinning. Så kommer politiker kräva framöver. Det kommer också ställas krav på varje producent att ni tänker återvinningsbart i varje framtagande av. Det kommer alltså bli tillsyn på det, att ta fram återvinningsbara förpackningar på ett mer aktivt sätt än tidigare. Men då ska vi ta som hand. Ja, det är en jättestor utmaning för vi kämpar ju med det. Även om vi ligger på gränsen nu för att klara att ta hand om de volymerna vi tar in. Och ska vi nu öka från 30-40% upp till 50-60% återvinning av plast, vad gör vi då? Ja, kapaciteten för sortering och hantering av den här återvunna plasten med den kvalitet vi vill ha är begränsad. Vi var ju tillsammans nere i Tyskland bland annat och tittade på en väldigt bra anläggning, du och jag tillsammans. Men den kan inte ta emot all plast vi samlar in i Sverige och alla plastförpackningar framförallt. Så vi har kontakterat och ansökt om ett miljötillstånd att få ha en egen sorteringsanläggning i Motala och vi hoppas på ett positivt beslut om det i höst så att vi kan ta hand om alla plastförpackningar vi samlar in på ett bra sätt och vi kan driva utvecklingen för att föda tillbaka då kunskap om vad kan ni göra med era förpackningar så att vi får ut mer för materialet, vi kan använda den återvunna förpackningen. Och vi kan på så sätt hålla ner förpackningsavgifterna som var och en av er betalar helt enkelt. Så det finns en god, både miljömässig och finansiell. Det här är ju en väldigt stor investering så vi kommer ju vara medfinansierade så vi är glada att ha lite pengar att satsa där. För det är en viktig satsning för framtiden. Absolut. Avslutningsvis, det kommer finnas utanför så man kan ställa ytterligare frågor. Men vi kan väl säga att anmäla sig till den här workshopen, seminariet, halvdags är väl inte helt fel. Vi kommer göra det tillsammans med Svensk Dagligvaruhandel och försöka vara 50-50 där man då får diskutera sina egna förpackningar. Stämmer bra. Så ta gärna med dig. Vi ska göra det i framtiden. Mm.
Och vi ser också fram emot det Mattias nämnde, 5 oktober, där vi kommer också ha tillfälle att prata hållbarhet och hållbarhet för era produkter. Så tack så mycket. Tack så mycket.